Hej allihopa everybody och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Subnautica Below Zero Early Access March 2019 10946, många siffror i den här versionen. Jag sitter just nu på beta-versionen av Subnautica Below Zero, alltså den allra senaste versionen man kan ha. Och jag tror att det kan finnas lite god saker att hitta i den här versionen. Så det första vi ska kolla på här, om vi går in i blueprints, så kan vi se att vi har fått lite nya blueprints här nere. Vi har battery charger, vi har power cell charger och vi har aquarium. De sakerna kom direkt när jag startade spelet, så att de bara, oh, wow, helt plötsligt vet vi hur vi gör de sakerna. Jag behöver inte scanna någonting överhuvudtaget. Men det finns en sak som jag har läst bör finnas i spelet nu om man har den senaste versionen. Och då måste vi ut och utforska lite för att kunna hitta det. Jag tänker inte säga vad det är, men om ni har sett titeln eller thumbnailen så kanske ni vet vad det är. Det beror lite på hur det går i dagens avsnitt. Men innan vi fortsätter här så vill jag bara säga det att ni kan fortfarande som vanligt göra fanart i den här serien på hashtag MattiMumFanart och lägga upp det på Instagram eller Twitter, eller ladda upp det bara på min Discord-server. Det finns länk i beskrivningen. Så jag startade upp här och märkte direkt att det där kändes lite nytt. Där är våran escape-pod. Och jag minns inte att det där isblocket gick så långt ner. Så jag menar, det händer ju grejer liksom. Jag är ju inte den som är den. Jag märker ju att det blir förändringar i min Subnautica-värld. Och jag vet inte vad jag tycker om det. Vi får se hur det går i dagens avsnitt. Vi får se om jag hittar det jag söker. Eller om det är så att, alltså, för nu kör jag på min gamla sparfil, eftersom att jag hade fortfarande den där basen där. Det kan vara så att man måste börja om från början, nu har jag inte läst på om det. Och så kommer jag sitta här och spela in i typ en timme och bara, jag kan inte hitta någonting. Och sen hittar jag mitt rätta sinne och bara, kanske ska jag kolla om det verkligen funkar så. Och så kollar jag upp det och så är det inte som jag trodde att det var. Och så är det som jag trodde att nästan var. Och så måste jag börja om från början. Då kommer jag bli jätteledsen, för det orkar inte jag. Det är inget kul att börja om från början. Okej? Men dit jag är på väg just nu är... salt, det kan vi ta. Jag är på väg till den här emergency supply cache. Och här i närheten någonstans så hoppas jag på att det har spånat lite nya saker. Lite nya fragments kan man kalla det. För det är det det heter. Fragments som man kan scanna. Det är det jag vill göra och jag hoppas att vi kan hitta någonting. Där har vi supply cachen och nu ska vi alltså ner i det här hålet. Do you remember this hole? It has been here a very long time. I have been here sometimes and said hello hole. Holy shit, there was not a lot to do here. Förhoppningsvis ska det vara där nu. Vad körde jag in i där? Det kändes inte som att jag simmade in i någonting. Kan det vara någonting här? Måste hålla ögonen öppna så där. Vi simmar ner också lite här. Ja. Oh, vänta. Ja, oxygen. Det är bra att ha. Jag ska simma upp och ta oxygen från den här plantan här. Som ger lite oxygen. Så har vi så mycket oxygen vi bara kan ha. Va? Det är väl smart. Så ner här. Ta någonting här. Vi får lite gold. Det kan väl vara nice. Har vi någonting som... Oh, mer. Mer! Mer syre åt folket. Håll utkik om ni ser några fragments och så hojtar ni. Det blir lite jobbigt då, för att jag kan ju inte läsa kommentarerna förrän jag laddat upp det här. Och då är det redan för sent om ni har hojtat. Så don't bother hojta in the chat. Because I won't see it until later. Okej. Okay. Det är läskigt att vara här nere, för att man vet inte. Jag är så jävla vilse. Fan, jag skulle ju ha använt min sån där grej. What the fuck? Vad var det som lät? What are you? Hello? Hello? Sea monkey? Okej. Okay. I scan you, sea monkey. Hello? Wow! Men det tog min grej! Hör du? Nu får du ge tillbaka den där. Du tar inte mina grejer. Åh, fy fan, jag kommer att hata Sea Monkeys. De här måste vara nya. Sea Monkey. Sea Monkey Nest Roof. De kommer försöka ta mina grejer, förstår ni? Ja, det är precis som i Super Mario 64 när den där jävla apan snor ens hatt och det är det värsta man vet. Okej, nu behöver jag lite oxygen och det fortast snarast. För att annars kommer inte jag överleva här. Okej, men så de har uppdaterat lite. Ja. Eller fanns det redan Sea Monkeys sen innan och jag bara inte... Så där.
I don't know. Det vet säkert ni som kollar bättre än jag. Och 30 seconds, men jag skulle gärna vilja ha en väg ut eller lite oxygen, tack. Oh no. Okej, okay, ja, det här ser ut som en väg ut. Okej, okay, 14 sekunder. I am going to die. Oh, oxygen! Lugn, lugn, I got this, I got this. Okej, okay, swim to surface, jag ska försöka. Åh, jag skulle ha tagit med mig min path tool. Oh, oh my god. Oh my god, jag borde faktiskt hämta den så att jag vet vart jag ska. Oh no, oh no. Nu är det kört. Vart fan är väg ut? Ah, nu dör vi. Nu dör vi. Allihopa, everybody. We are going to die. We are going to die. Det finns inget som kan rädda oss nu. Vi kommer där. Ja, nu är vi döda. Hej då. Hej då, världen. Ja, det där gick inte så jävla bra. Va? You died and lost some belongings. What did I lose? Det känns inte som att jag förlorar någonting, om jag ska vara ärlig. Det var precis så här mycket som jag hade. Eller förlorade jag ett batteri kanske? Nej. Jag förlorade ingenting. Så det är lugnt. Det var bara, som vanligt, en snabbare väg uppåt. Jag tar, de här vet jag inte när jag fick. Är det någon som kommer ihåg om och när jag fick såna här heating gels? Och varför har de bara frågetecken? De har inte fått någon grafisk grej ännu. Okej, men jag tar väl med den här Pathfinder tool så vi kan hitta ut därifrån. Men det var ju spännande ändå. Trots att vi dog. Trodde eller ej. Vi hittade ju Sea Monkeys. Det båda gott det här. Det känns som att det är uppdaterat. Eller var det bara att det fanns sedan innan? Jag vet inte. Men vi ska i alla fall ner där. Det kan finnas saker som gömmer sig där nere och vi måste leta efter det. Fan också. Det är svårt. För grejen är att det går ju så många tunnlar där nere. Så det svänger vänster, höger, upp och ner. Och sen så vet du inte hur du ska ta dig tillbaka sen. Ja, men vi får åka tillbaka och dyka ner och se om vi hittar någonting. Nu simmar vi ner i grottan igen. Nu ska vi se om vi kan hitta hem. Eller ja, det vi vill ha. Inte hem, för dit vill vi inte. Okej, den här härifrån hittar jag ut. Så att jag behöver inte använda Pathfinder tool ännu. Jag fastnade. Va? Okej, glöm vad jag sa. Jag svängde helt fel. Vart fan? Va? Nej men... Va? Nej. Vänta, gick jag ner i fel grott? Vänta nu här. Nu fattar jag ingenting. Jag gjorde mig själv jätteförvirrad nu. Vänta, var det... Hallå? Jag har ju åkt ner här hur många gånger som helst. Här och sen ska du ta vänster. Snart. Det svänger. Men. De har gjort om allt här, eller? Eller tog jag bara en annan väg ner? Alltså jag har ingen aning. Jag hittar i alla fall ut innan jag går ner där. Men jag vill kolla hit först så de inte ändrat någonting. Okej, nu. Jag tror jag förvirrar mig själv. Det är inte. Fan. Varför förvirrar jag mig själv för? Okej, nu åker vi upp här. Nej, okej, det här är en annan väg ut. Det finns en hel del entrances. Jag tror bara att jag gick ner i fel entrance och det var det som gjorde mig förvirrad på vart jag var någonstans. Okej, så jag hittar ut från den första leveln i alla fall. Den man simmar ner i det där hålet vid själva oxygenplantan, den första som man ser. Det är där det blir svårt att hålla koll på hur alla kringelkrokar vägar går för mig tycker jag. Så det är där vi ska börja med Pathfinder toolsen. Okej, vänster. No, nu laggade det också. Då är det jättebra. Jag fattar inte varför det laggar hela tiden. I don't enjoy it very many much. Okej, så tar vi oxygen plant. Så, så. Och sen här sätter vi ut någonting. Plupp. En sån. Kan man simma ännu djupare här? Oh, vi kanske bara ska djupare ner. Kanske det vi ska göra. Se om vi hittar någonting här. Oh, hallå. Vad är det som låter nu? Det fanns ingenting här. Här var det ju ingenting. Så varför skulle jag vilja vara här nere? Det finns ingen väg någon annanstans. Kan den här skannas? Nej. Det här kommer nog bli något sen tror jag i en senare uppdatering. Eller vänta. Vad är det här för hål då? För därifrån kom vi. Vart kommer jag upp nu? Åh nej, har jag förvirrat mig själv igen? Jag kan ha förvirrat mig själv.
inte säker på vart jag är nu. Åh nej, kommer jag dö igen, då kommer jag gråta alltså. Okej, jag kommer inte gråta på riktigt, men nästan. Fan vad ni skriker här. Det här är mycket större än vad jag trodde det var. Eller har blivit mycket större än vad det var kanske. Okej, nu måste jag simma tillbaka här, annars kommer jag att förlora all luft. Så då följer vi Pathfindern hela vägen upp till ytan. Hinner jag på 30 sekunder? Det är frågan. Det är frågan. Oh no. Åh, här är vägen upp. Här är vägen upp. Här är vägen upp. Oh, yes, en oxygen plant. Ja, den kommer tillbaka. Gött. Och här är en väg upp också. Nice, så tar vi fullt oxygen. Det är fan långt ner här alltså. Det är svårt att hålla sig där nere. Jag önskar jag kunde ha dubbla syrgastuber. Det är tråkigt att behöva åka upp till ytan hela tiden. Det är det som jag startat mig på mest än så länge i det här i Subnautica Below Zero. Att du måste upp till ytan hela tiden. För att i vanliga Subnautica vid den här tiden, som jag har sagt flera gånger nu, ni är säkert jättetrötta på att höra mig säga det här. I vanliga Subnautica, efter man har spelat så här länge, då brukar man ha ett fordon. Och när du har ett fordon så kan du på något magiskt sätt bara kliva in i det här fordonet så du får luft. Och då kan man hålla sig mycket längre under ytan. Så då skulle jag kunna parkera ett fordon här till exempel och bara behöva simma upp till den. Men icke sa Nicke. Okej, vänta. Hur är det? Clear nodes. Så, och så börjar vi igen. Så, simmar vi hitåt. Gäller att vi sätter ut många nodes här. Så vi inte glömmer bort vart vi är. Okej, här har vi en till oxygen plant. Jag letar efter fragments här. Hoppas på att kunna hitta någonting. Men det var svårare än vad jag trodde. Jag vet inte hur långt man måste gå. All right. Okej, nu har jag i princip sökt igenom hela det här cave-systemet. Jag har bara en grottväg att gå till kvar för att utesluta allting. Vi ska gå in här. Jag är osäker på vilka grottor jag har gått till, för det här är så jäkla förvirrande. Jag använder mig av den här Pathfindern hela tiden, men alltså, det är fortfarande svårt att hitta. Svårt att veta vart du har varit och vart du ska och vem du är och hur du mår och varför du mår som du gör. Okej, här kommer vi. Aha, det här var bara en genväg igenom. All right, jag har kollat igenom hela den här nu. Det finns inte här. Oj, där är en sea monkey här uppe. Men då måste de vara nya. De måste vara nya, de kan inte ha varit här. Jag var här så många gånger i de fem första avsnitten. Eller fyra, vad det nu var. Och då var de inte här uppe. Så de hänger här, okej. Så jag läste på lite om vart där jag letar efter skulle kunna vara någonstans. Och det verkar som att det är lite buggigt just nu. Det kan vara längst nere i de här kelp cavesen, Arctic kelp caves eller vad det heter. Men det kan också vara här uppe på ytan. Det kan också vara väldigt buggigt att det inte finns överhuvudtaget. Så det är en ren chansning på om man hittar det eller inte. Så vi får väl se helt enkelt. Vi hoppas att vi hittar. Det kan också finnas här. With twisty bridges är det inte helt omöjligt att det finns där jag letar efter också. Så jag ska ta en liten kik här. Hoppas på det bästa. Men man vet aldrig. Oh, lite precursor technology. Tycker inte om att vara här, va? Oh, den här är redan skannat. Hallå? Nu är vi väl... Är det inte här basen är som vi var vid, eller? Har jag fel? I don't know. Hur som helst så tycker jag inte om att vara här. Okay, där har vi dig. Där har vi dig! Jag simmar längre ner här. Och oxygen plant. Här har jag inte riktigt utforskat, så jag vet inte. Jag hade ju inte utforskat de här Arctic Kelp Caves heller riktigt. Så det kan ju hittas något intressant här. I don't know. Men det är mycket av det ser likadant ut. Det är lite svårare att navigera sig i Below Zero än vad det är i vanliga Subnautica. Det måste jag säga. Oh, här har vi någonting. Deep. Oh. Oxygen efficiency greatly decreased. Okej. Oh, vad var det här för ljud? Var är vi på väg nu?
Det här är djupt. Oh. Vad är det här? Var är vi nu? Här ska jag nog inte vara. Då, hallå? Nej, här vill jag inte vara. Oh my god, det kommer läskig musik. Jag kommer ju dö om jag ska ner här. Och vad är det där? Diamond! I found the diamond! Like diamonds in the sky. Okej, men dit måste vi ju ner. Men vi måste ju ha luft ju. Vi kan inte överleva utan luft. Okej, här är i alla fall basen. Oh. Okej, yes, 30 seconds. Det är okej. Om jag åker till basen så kan jag få upp allt mitt oxygen. Kan jag göra. Är det här basen eller? Eller har jag fel? Visst fan är det här basen här? Nu har jag skannat. Håll tyst, håll klaffen. Jag är skitnödig och jätterädd. Och här är basen, här har vi basen. Här har vi basen. Jag går in och tar lite luft i basen. Tack. Vad är grejen med musiken alltså? Spar in boom, sparar här. Hur ska det här gå? Okej, ut igen. Jag har redan gjort av med ett batteri på den där Arctic Kelp Cave-vistelsen. Den var inte att leka med alltså. Det var djupt ner, men det här verkar ju som att det är ännu djupare ner om man ska ner i... Vad kallar man det här? Deep twist deep... Ha! No! No, no! No, no! No, no! Please don't! Aj, sat fläsk! Vad kallar man det här? Deep twisty bridges, eller? För det är ju onekligen djupt. Okej, vi ska se. Jag kan ta lite luft här. Vi ska se om vi kan komma ner här. 200 meters. Och det går ju så jävla fort ner med oxygen. Oxygen. Det går jävla fort ner med oxygen. Jag är inte rädd. Ni är rädda, okej? Okay? Aha. Och väntar sig här nere, liksom. Hur djupt kan man gå? Hallå? Vad gömmer sig här? Djupt. Vad var det där? Aha. Ingenting. Okej, men alltså jag kommer dö om jag ska vara här nere. Vad var det? Jag hörde någonting. Jag blir nervös. Jag blir nervös. 30 seconds. Jag kommer dö nu. Jag har inte tillräckligt med luft. Nej, jag vill inte dö. Då måste jag ju ta mig ner hit igen. God damn it, I'm going to die. I am going to... Kom igen. Jag ser en oxygen plant, kom igen. 30 seconds. Okej, vart är jag? Oh my god, om jag hinner till... Oh my god, jag måste hinna dit nu, 20 sekunder. Det är hitåt va? Holy shit. Alltså det där måste ha varit på millisekunden. Ja, men nu tar vi den här. Martin Bum kan hålla andan. Han kan hålla andan. Det kan han. Martin Bum, han är bra på det. Okej, nu måste vi bara komma och få lite mer luft. Okej, så dit ska man ju ner. Men jag tror, alltså du kan ju inte komma ner dit om du inte bygger en långt jävla andningsrör från ytan ner dit. Och slash eller om du får tag i något fordon någon gång. Okej, men vi kan inte... Seek fluid intake. Har jag inget vasser? Jo, jag hade vasser. Ich hasse vasser. Vi har fått tag på en diamant i alla fall. So we got that going for us, which is nice. Men vi får nog simma omkring lite och se om vi hittar någonting här i Twisty Bridge Ass. Att det ska vara så svårt att hitta de här fragmentsarna då. Tänk om de inte finns i mitt spel. Boys! No! Vad ni skräms. Boys. Okej, fan, sluta avbryta mig. Tänk om de inte finns i mitt spel. Hur ska jag veta om de finns eller inte i mitt spel? Tänk om de finns i mitt spel och så tror jag att de inte finns i mitt spel. Och så avslutar jag mitt spel och börjar om på ett nytt spel. Bara för att jag inte visste om de finns i mitt spel eller inte. Ja, men lägg av. Vad många stålar det var. God, vad det smäller. Och sen en till där, ja, såklart. Kul att du är där. Jättekul att ha dig här. Lalala. Holy shit. Hur många sådana var det inte här nu? Jag simmar väl lite mer hitåt då. Jag vet inte vart jag ska leta liksom. Jag har inte sett en fragment på år och dag, känns det som. Det var så länge sedan jag... Men er hittar jag så himla lätt nu, ja. Det är jättekul att hitta er. Det är det bästa jag vet.
När man hittar någon jävla spräng i boy. Explosiv i boy. Och du med, ja. Kul att du är här. La la la. Nej, vi måste ta en vända hem nu till basen och skaffa lite mat och plocka på en Arctic Paper. Skaffa lite mat, lite vatten och allting däremellan. Men alltså, jag vet inte, jag behöver inte hålla det hemligt överhuvudtaget. Vad det är för fragments vi letar efter. Vi letar efter Mobile Vehicle Bay fragments. För man ska kunna göra fordon nu. Det står liksom på wikin att det finns att hitta Mobile Vehicle Bay fragments. Men jag har inte sett skymten av dem. Har jag inte. Och de ska finnas antingen i Arctic Kelp Caves som vi var nere i, eller i Twisty Bridges. Inte Deep Twisty Bridges, utan i Twisty Bridges. Och det är där jag vill hitta dem. Jag vet, alla där ute, jag vet. Man kan spåna in fordon, men jag vill inte göra det. Jag vill få dem på den rätta vägen, va? Jag vill hitta Mobile Vehicle Bay Fragments. Jag vill skapa Mobile Vehicle Bay. Och via Mobile Vehicle Bay så vill jag göra mina vehicles från Mobile Vehicle Bay. Så det är legit. Det är det jag vill ha. Jag vill inte fuska till mig någonting. Det förstör ju hela spelupplevelsen. Men sen är det ju inte en jättefantastisk spelupplevelse heller i för sig att bara åka omkring och leta efter någonting som du inte vet finns där eller inte. För det där de skriver i wikin är att den kan finnas där om ditt spel inte är buggat. Hur vet man att det är buggat, skriver någon då? Det vet du inte, skriver en annan då. Så att det är en ren chansning om man hittar eller inte. Så vi får se hur det går idag. Men var fan är min bas? Där. Var fan är jag? Ja, där är basen. För jag trodde att de hade tagit bort min bas. Men nu hittade jag den. Ska vi se. Jag vill gärna lägga av mitt min diamond också. Tack så mycket, Habitat. För att ni vet ju att om vi dör så kanske vi kan förlora någonting. Och jag vill inte kanske förlora just det. Jag vet, hör du. Jag måste också göra några batterier. Jag hade ju faktiskt några. Va? Tog jag inte? Gold var jag tog. Har vi ingen koppar? We have no copper. We have no copper. Allihopa, everybody. We have no copper. Så vi kan inte göra den då. Attans bananas. Arctic Paper, I will make you into food. Och det här är också ett problem som vi har. Jag kan inte få tag på vatten. Eller alltså, det är extremt svårt. Det är inte ofta jag ser bladderfish. Och det är bara bladderfish som du kan göra vattenflaskor av. Så det är ju inte så himla bra. Jag måste exchangea. Jag har bara ett till batteri. Jag måste hitta koppar så vi kan göra fler batterier. Titanium. Koppar, nice. Okej, vi måste på lite kopparjakt och vi måste på bladderfishjakt. För annars är det kört för oss. Det borde finnas något mer sätt att göra vatten på. Jag menar, det finns 50 olika sorters fiskar typ. Nej, inte så många kanske. Och en av dem kan du göra vatten av. Resten blir bara mat. Lite snålt kan jag tycka. Men, nu är det ju inte jag som gör det här spelet, va? Men om jag fick bestämma så skulle det finnas fler fiskar man skulle kunna göra till vatten. Det är bara det jag säger, va? Och vänta, är det här också Deep Arctic Caves? Skulle det nog kunna vara, va? Här har vi lite fragments, men det är bara vanliga fragments som jag redan har. Hello? Vad är det som låter här omkring? Pang, säger det. Det här skulle ju faktiskt kunna vara en Deep Arctic Cave också. Jag vet faktiskt inte. Oh! Ett varmt ställe! Holy shit! Very warm. Very warm. Very warm here. Det är det som har smält hela tiden. Now I know! Okej, här ska vi ju utforska. Så det heter duga. För här kan det vara någonting. Jag måste bara hitta vägen upp nu. Det är det som är mitt problem jämt, så att jag aldrig vet vägen upp. Seek fluid intake. I know I need to seek fluid intake. Jag ska inte vara med en bone shark idag. Okej. Okay. Jag sticker därifrån. Får plocka på mig massa vanliga jäkla fiskar då.
som inte går att göra till vatten, men om man äter dem så kan man få lite vätska i sig. Och det är väl kul, I guess. Jättekul. Jag vill bara ha bladderfish. Bladderfish, bladderfish. Ge mig massa bladderfish. A bladderfish, a bladderfish, a bladderfish. A bladder, bladder, bladderfish. Bladderfish, finns inga bladderfish. Jag ska bara samla på mig massa jäkla fiskar här nu. Och hoppas på att det räcker för att få upp min törst. För att släcka min törst, så att säga. För några bladderfish kan jag inte hitta. Och jag lovar det att bara för att jag har sagt att jag inte sett en enda bladderfish, så har ni suttit och hållit ögonen öppna så extremt. Och så kommer jag ha missat massa bladderfish. Och så sitter jag här och ser ut som ett fån nu. Det gör jag ju jämt ändå. Men jag menar, jag ser ut mer som ett fån. För att jag inte har sett dem där. Okej, okay, cured food. Nej, men då förlorar vi ju. Colon salty. Dehydrating, dehydrating. Nej, det gör vi inte. För om vi tar dem med salt, då blir vi ännu mer törstiga. Och det klarar vi inte av. Så nu bara gör vi massa mat här. Vi kommer att vara så jäkla mätta, alltså. Så att vi kommer aldrig behöva äta igen. Men allt för att få upp lite, för att släcka lite törst, I guess. Så, vi gör mycket mat. Vi gör mycket mat. Okej, nu har vi gjort mat av allting. Så. Och så bara ät, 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 ät. Och vi fick upp till 48. Fick vi ner, jag tror vi fick ner lite hälsa med bara för att vi bara för att vi åt så mycket. Så ge mig freaking bladderfishes, okej? Okay? Klarar inte av det här. Nu jävla ger jag mig ut här. Nej, jag gjorde aldrig några mer batterier, va? Nej, det måste vi göra. Vi måste göra det. Inte den där. Har vi något koppar? Nej, det ska vi också ha. Koppar. Så gör vi ett till batteri så vi inte går helt tomt. Jag behöver ha mer weapon plants om jag ska kunna göra fler batterier. Och det har inte jag. Jag har inga mer weapon plants, så vi får köra sådär. Hade jag några batterier som var tomma på mig? Ja, det hade vi. Då ska vi lägga av dem här. Battery 0. Hur mycket kostar det egentligen att göra en battery charger? Wiring kit, copper wire, titanium. Inte helt omöjligt. Vad kostar det att göra ett wiring kit? För det har jag väl. Silver ore 2. Okej, nu gör vi det här. Silver ore 2. Tack. Där. Och sen så jag måste bara equippa den där. Så. Var har vi en battery charger? Hej. Så kan vi ladda massa batterier när vi inte är här. Copper wire hade vi gjort några av misstag, för vi kan fortfarande inte göra någon wall of fame, för det finns inga skyltar att sätta upp. Och så behöver vi lite titanium. Så. Och så. Så där. Now we can charge all the batteries that are empty whilst we are not here. Hoppas bara att den där solpanelen som vi har räcker till. För att vi vill inte att det ska stå utan luft i den här i den här basen, va. Okej. Okay. Ska jag kanske göra en till? Vi kanske ska göra en till solcell ändå. Quartz 2, copper ore, titanium. Copper ore, quartz 2, titanium. Ja, vi gör det. Vi måste ha lite mer energi här, va? Vi kan inte leva bara på en solcell. Hello, can I rotate it? I will rotate it and put it like this. Då kan vi få sol på varje tid på dygnet, va? 100%. Så när solen är på den sidan, då får vi energi därifrån. Jättebra. Nu jävla får vi energi. Hej och hå. 1 och 2. Vänta, var den, la vi i en som redan var 100% eller? Varför la vi i en? Aha, jag la i fel. Så, 0, okej. Okay. Jag tänkte väl bara, varför laddades den där upp så jäkla snabbt och alla andra bara tog jättelång tid på sig. Men, nu vill vi ge oss ner i den här nya lilla biomen som vi hittade här, som inte är särskilt ny, för den har funnits där hela tiden, bara att jag inte har utforskat den, för jag är dum i huvudet som vanligt. Och jag vet inte vart jag har lagt min node nu, så vi skiter i den. Clearar. Och så hoppas vi på att vi hittar den där vägen ner. Var är ner här? Nej, vi måste till, först och främst ska det se kelp forestigt ut. Det måste vara de här grejerna. Men det måste vara mer. Här, nu börjar det likna någonting. Bum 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 pa dum pa dum pum pa dum pum pum pa dum pa dum pum pa dum pum pum pa dum pa dum pum pa dum pum pum pa dum.
Hallå, bum bum pshkadum padum pshpadum bum pshpadum. Bum bum pshpadum padum pshpadum bum pshpadum padum pshkadum bum psh. Shit, jag glömde använda Pathfinder tool. Kan jag börja använda den nu? Nu är frågan om vi kan hitta någonting här nere. Nope. Inget där. Det ser ut som en väg upp. Men är det någonting in här? Liksom förbi den här. Jajamän. Här har vi ju fler grottor, va? Nu börjar vi gå väldigt djupt här. Vi är på 123 meters djup. Och det är väldigt djupt. Fortfarande inte hitta någon oxygen plant dock. Vilket känns sådär. Hade gärna velat hitta en oxygen plant alltså. Jag måste erkänna att det känns sådär. Att jag har suttit här i snart en timme och letat efter mobile vehicle bay fragments. Och inte hittat en enda. Jag vet inte hur många du behöver. Men det är väl minst 3 stycken fragments du behöver för att kunna bygga den överhuvudtaget. Och jag har inte hittat en enda. Känns sådär. Ska jag helt ärligt säga. Vi får väl se hur det här ska gå. Åh nej, jag kommer dö utav att jag inte har hittat några blairfish. Jag kommer dö, nu är jag död. Åh! Oh my god, jag har simmat runt så jäkla länge nu. Jag kan fan inte hitta någonting. Vilka ballonger slåss det? Ingenting. Okej, okay, nice. Jag kan fan inte hitta någonting alltså. Ingen aning om vart saker och ting är. Oh, mina batterier är klara i alla fall. So that's nice. All right, så jag börjar ge upp hoppet lite här nu. Vet inte om vi kommer få behöva kalla det här för ett misslyckat avsnitt. För att det är inte särskilt mycket nytt som vi har hittat på i det här. Jo förresten, jag vet. Nej, vi kan rädda det här avsnittet för att vi har ju faktiskt träffat på nya djur. De här jäkla sea monkeys. Vi träffade på sea monkeys i alla fall. Så någonting nytt har vi ju fått med det här avsnittet. Jag vill testa en till sak dock, för jag läste lite till på nu. Hur man får tag på de här mobile vehicle base. Det är tydligen jäkligt svårt. Svårare än vad jag trodde att det skulle vara. Så jag hade rätt förut när jag sa till mig själv att jag kanske borde ha... Nu hittar jag inte helt rätt väg heller här. Att jag kanske borde ha kollat upp ordentligt hur svårt saker och ting var innan jag gav mig ut på att göra det här omöjliga uppdraget. Men jag läste också att det var någon som sa att den hade lyckats få fragments till mobile vehicle bay. Genom att skanna de här sea monkeysarnas nästen. Jag tror jag försökte skanna ett näste och att den inte lät mig. Men jag kan minnas fel. Så jag tänker att vi kan testa det. Funkar det så funkar det. Och funkar det inte, ja då får vi vänta tills det kommer en uppdatering som är liksom wow, okej, nu har vi fixat det här så att man kan hitta mobile vehicle bay helt enkelt. Men vi får se. Okej, där är inte du. Vart fan är vägen ner? Jag minns ju aldrig alla vägar här. Så jävla många caves hit och dit. Kommer jag åka upp till ytan igen nu eller? Nej, här går det neråt. Eller? Jo, nu tror jag vet var jag är. Återvändsgränd här, ja. Nej, jag är helt lost. Vart fan var jag hittade de här nästena? I don't remember. Det här är ett näste. Det här skulle man kunna scanna. But I cannot scan it. It's unscannable. Trying to slap it. Slap, slap, slap. Can you help me scan this, please? Hello, monkey. Trying to scan your thing here, but I cannot. Oh, no. Oh, no. Fast något mer näste någonstans. Jag tänkte om man... om det bara är den som är buggad. För att det kanske var den som jag scannade då och den var buggad. Och så finns det ett annat näste... som inte är buggat. Som man kan scanna. Det är ju där, va. Man vet ju inte vad som är. Och vad som inte är. I Subnautica Below Zero. Vilket som funkar. Och vilket som inte funkar. Nu måste jag bara hitta vägen ut här. Oj.
Oj. All right, det verkar som att det inte finns att hitta. Så där har jag ju slösat enormt mycket tid nu då. På att leta efter någonting som inte finns. Okej, så vi får väl kalla det här för ett misslyckat ap-avsnitt. Eftersom att vi hittade i alla fall Sea Monkeys. Jag blir så trött på mig själv. Varför ser jag bara en text som heter Mobile Vehicle Bay Fragments in Subnautica Below Zero och tror på det och inte forskar djupare? Det kanske är så att det finns om jag skulle börja om. Men om jag ska börja om från början, då känner jag att jag vill att det ska finnas lite mer grejer som man kan göra utöver det, så jag inte måste börja om varje gång det kommer lite nya grejer. Så att vi får vänta på att det kommer en lite mer officiell stor uppdatering i den officiella versionen, som inte är den här Early Access Beta mars 2019 109.46 versionen. Men ja, det var tyvärr all tid som vi hade för Subnautica Below Zero idag. Jag ber om ursäkt om det inte hände supermycket i det här avsnittet, men som sagt, vi hittade ju några apor som snodde våra grejer i alla fall. Så det är alltid någonting. Och vi byggde ju en battery charger. It's the small things in life. Men tack så mycket för att ni kollade, och vi hörs i nästa avsnitt av Subnautica Below Zero när det har uppdaterats lite mer. Om ni gillar Subnautica Below Zero och vill se mer, glöm inte som vanligt att slå på den där gilla knappen, prenumerera om ni inte har gjort det, så hörs vi i nästa video. Ha det så bra och hej då! Fan, alltså jag blir så trött på mig själv när jag inte kollar upp vad som krävs, om det finns, kan man göra. Så känner jag. Hur känner du? Okej, du känner så. Det är okej för mig.